Det här är Anna Salin för Vällingby City Fashion and Styling TV. Och jag sitter här med ingen mindre än Ola. Välkommen. Tack så mycket. Kul att ha dig här. Du har precis släppt en ny platta. Mm, precis. Som heter Carelessly Yours. Och jag blev väldigt intresserad av omslaget här. Det är Ola med guld på huvudet. Precis. Vad symboliserar det här? Är det bara en snygg bild eller betyder det någonting? Är det en återspegling av musiken? Ja, det skulle jag nog säga. Och jag skulle nog säga att det är en återspegling mycket av med känslan, tror jag. Mm. Och texter och liksom... Jag vet inte. Den har betydelse för mig när jag liksom känner in låtarna och när jag tänker på liksom hela processen som har varit och så när jag ser bilden. Men kanske lite svårt att återge det i ord. Ja, jag förstår. Men man får också en stark känsla när man ser bilden. Vad glad. Och det är väl det som är meningen, ja, på något sätt. Ganska introvert känns det. Och man ser verkligen att du processar någonting i huvudet. Mm. Men du pratar om processen. Hur har processen med den här plattan varit att spela in? Har det tagit lång tid? Ja, det har tagit lång tid. Jag har hållit på med den i... Det tog mig ungefär 3 år att färdigställa den här, skriva den, producera den och, och få fram allting. Mm. Och, jag har gjort det på mitt egna bolag, mitt egna skivbolag. Mm. Och bestämde mig väl för att göra det på det här sättet för typ, men cirka 3,5 år sedan ungefär. Mm. Och tog det klivet liksom. Och det var ett stort steg på många sätt. Modigt måste jag säga. Mm. Så här, när du började med plattan, hade du en viss... liksom en bild i huvudet av hur det skulle bli, och blev det så eller blev det något annat under tiden? Vad fråga? Jag hade nog en klar bild av vilken känsla jag ville nå och vad jag ville liksom åstadkomma med hela skivan liksom. Men det är klart att under de åren så har den förändrats lite i kanterna och det har liksom rört sig och förutsättningar har förändrats och så vidare. Mm. Och det är alltid svårt att veta liksom. Ja, det är sällan saker och ting går som en rak linje liksom. Ja, klart, och frågan absolut. Är om man vill att det ska göra det. Men jag skulle nog säga att jag, nu när jag lyssnar på den och liksom håller handen så har den här, det blev vad jag ville och jag känner liksom, fan vad skönt jag gjorde det. Ja. Jag kan liksom dö i frid på något sätt. Ja, men det är fantastiskt. Ja. Nu ska du inte dö än, hoppas. Nej, jag hoppas inte det heller. Jag känner att du är... Vi har ju faktiskt konstigt nog inte träffats förut. Nej, eller jag tror inte det. Nej. Nej, och det är märkligt för att Artist-Sverige är ju väldigt litet. Verkligen. Måste man säga. Och man har ju träffat i princip alla, så det är roligt att träffa dig. Detsamma. Men det som jag ändå, mitt intryck av dig från att inte ha känt dig har varit att du är en väldigt driftig artist som inte låter, som inte håller på att vänta på att saker ska hända, utan du gör det själv. Det här har du gjort på eget bolag. Mm. Och det... lilla som jag har hört när du har soundcheckat har väl ändå varit att du är modig, att du har kanske gjort någonting som inte låter exakt som det du har gjort förut. Stämmer det eller? Ja, alltså det skulle jag nog säga. Många säger det som har hört det och som liksom har vetat vad jag har lyssnat på det jag har gjort innan och sen hört den här skivan. Det är lite svårt för mig att vara objektiv, men min vision var att jag ville ta min grej vidare, absolut. Vilka så att jag är glad att med? Känner. Jag har jobbat med en hel del olika. Jag har skrivit mycket med en kille som heter Alexander Kronlund som har gjort mycket till Robin och har skrivit bland annat till Britney Spears. Jag har gjort en del med Claes Åhlund som också har skrivit mycket till Robin. Yeah. Patrik Berger har gjort en del med som Jag har jobbat med Patrik också. Ah, okay. Han är grym. Sen har jag jobbat med Kristoffer Östergren och Jon Bordon eller Bordon. Som har Melody Club bandet. Jag har även jobbat med Martin Sköld som är basist i Kent. Så att det har varit väldigt mycket. Alexander har jobbat med en hel del innan, men i övrigt så har det varit en hel del nya bekantskaper på den här skivan. Har det varit spännande och givande? Verkligen. Det har varit väldigt utvecklande och varit väldigt skönt, för att liksom det här att gå in i studion och känna någon form av kreativ frihet och känna att det är okej att experimentera och det är liksom jag måste inte, det måste inte låta på ett visst sätt, eller vi måste inte ha den klassiska Nexus-synten eller vad det nu kan vara, utan vi kan leka runt, vi kan leka musik liksom och
försöka hitta en känsla och inte nödvändigtvis behöva hålla den klassiska popramen. Nej, liksom. Precis. Det har varit väldigt befriande. Liksom. Ja, det förstår jag. Mm. Det är det som är härligt när man faktiskt kan driva sin egen grej och precis. Inte är beroende av kanske ett större skivbolag, utan man får den kreativa friheten som är precis. Kanske ibland faktiskt en, tror jag, en förutsättning för att det ska bli något överhuvudtaget. Ja, och framförallt tror jag det är en förutsättning, eller i alla fall för mig var det en förutsättning för att jag skulle känna mening och ja, känna glädje. Att jag glädje, inspiration och känna att jag gör något som är jävligt viktigt för mig. Liksom. Återspeglar plattan, alltså jag tänker på hur du har mått under den här tiden, kan du, absolut. Har du lagt in sådana rakt grejer? Av, absolut, rakt av. En låt som jag ska sjunga här om ett litet tag som heter Maybe bland annat, den handlar mycket om någon form av förtvivlan som möter ett hopp och ett mod. Liksom. Mm. Det låter väldigt pretentiöst, men så är det. Dare to be pretentious. Eller hur? Varför inte? Eller hur? Jag känner likadant. Jag måste bara få lite dig. Mer kraft för att kunna... Unna dig. Ja. men så att det, absolut. Alla låtarna egentligen liksom handlar om mycket om det, just den resan som du och jag nu har pratat om. Det vill säga att liksom finna mod att göra sin grej och inte våga och inte rucka på ens egen känsla och våga gå på sin magkänsla och inte liksom... Även om det kanske är lättare att gå en väg för att det är så här av olika anledningar så kanske ibland man måste så här våga ta steget och så här nej men jag vågar ta den tuffare vägen för att det känns bättre för mig i magen liksom. Man måste ju utvecklas också. Jag tror att musik är som sagt en kreativ process. Om man stagnerar då har man inte så himla mycket där att göra. Eller nej, liksom, det är inte så roligt. Men jag tror också att liksom det här med att vara i ständig förändring och ständig rörelse, liksom, att allting förändras konstant. Liksom, och att våga hoppa in i den liksom, energin och låta den så här, ta med dig till olika platser och inte sträta emot. Utan att så här, okej, nu känner jag för att gå till höger, då går jag till höger. Mm. Och idag vill jag vara helt svartklädd, då är jag det. Mm. Och inte, alltså hänga med där liksom. Eller så här, nästa skiva kanske jag vill göra en... instrumental platta. Mm. Och då gör jag det. Om jag det låter det. Bra. Ja. Men du, hur har den kreativa processen varit? Jag tänker, när du skriver låtar, är det olika med olika, liksom, på olika låtar eller olika producenter? Eller brukar du börja med en melodisling eller skriver du som en topline på ett track? Mm. Hur brukar du jobba? Det är olika? Väldigt olika. Skulle säga, jag tror att alla låtarna på skivan, det är 11 låtar på plattan och jag skulle säga att alla har kommit till på egentligen 11 olika sätt. Ja. Vissa låtar har jag haft en text i det på, en känsla som jag vill få fram. Andra låtar har jag haft en melodislinga som bara liksom inte vill lämna mig på något sätt, både på gott och ont. Och då är det som liksom har fött, så att säga, fröt till låten. Och ibland har vi haft en trumloop som vi har liksom har börjat klossa, bygga upp låtarna på. Så att det är också väldigt inspirerande. Jag tror jag gillar att alla låtarna får komma fram på sitt individuella sätt än att man har någon så här mall att så här, vi börjar alltid med att vi har 4 ackord. Nej, precis. Utan sådär. Mm. Men om du gör, för du slog ju igenom i Idol för var det snart 10 år sedan. Ja, 9,5 tror jag det är. Ja. Och nu släpper du din fjärde platta, va? Mm. Och under tiden har du har liksom hunnit med att vara Idol Ola och du har hunnit med att haft världshits och hur har resan, lite kortfattat nu då, hur har resan varit? Var är du nu liksom, om du jämför med för 9-10 år sedan, hur har du förändrats liksom? Och vad har du kvar så att säga? Vad är det som är samma och vad är det som är nytt? Ja, precis. Jag får inte låta så här vårångesten tala nu, utan jag måste lägga bort den lite. På våren ska man vara glad. Ja, jag vet. Det är bara övergången som är lite. Ja, jag vet. Ja. Men nej, jag skulle nog säga att väldigt mycket har förändrats, tror jag. Alltså, på ett naturligt sätt, liksom, hoppas jag. Det är så det känns i alla fall. Och jag hoppas att det är så det liksom, ser ut utifrån för den som är intresserad. Men jag tror att alltså, när jag var 19 år så var man ju en typ av person. Liksom. Mm. På de 10 åren så har man ju fått extremt mycket erfarenheter, upplevelser och som har format en helt enkelt. Såklart. På gott och ont. Så att jag hoppas att den här naiviteten och
den typen av känsla aldrig lämnar en. Mm. Men kanske att den har naggats lite i kanterna. Mm. Jag vet inte. Mm. Vi får se. Det ska bli jättespännande. Det blir höra. Djupt här på Vällingby City. Ja. Varför inte? Det, alltså, jag, Ola ska som sagt köra några låtar från sin nya platta. Den ser ut så här. Och säg vad den heter. Skivan. Mm. Carelessly Yours heter den. Carelessly Yours. Mm. Släppt på Olas eget skivbolag Olinio. Det tycker jag är coolt. Så det är så. Och som sagt, det ska bli spännande att höra. Ja, roligt. Kul att ha dig här. Tack. Och kul att träffa dig också. Detsamma. Lycka till med plattan. Ha det bra. Now where's my jacket? Precious cat, where you at? Kiss me on my faithless lips. Tie me down, go blitz, baby. Precious cat, where you at? Have I what it takes for this? Take a shot, don't miss, baby. Go ahead, go deep. I'm yours to keep. I'm dead, ready. Think I could give that to you. B-A-B-E, I'm on my knee. Yeah. Now where's my jacket? Jackie.